Och här så stånd rennas och spelare in av Vötlen, HP och KUI. Här reises långt och allt här i Västerskoile. Här öjliga romer, långt och beina vägen, Arendistren i början. Och här skipar det att det är klaxerskinkar som är särskilt uppglatter till hända dysten. Jag alltid hinner är de här sattliga och i havskullen och ganska här norranför i Västerskoile. Ja, men det är väl ganska syna. Det kan vi stöva i tabellen. Ja, akkurat. Alltså Habjarner har ju melda, ska vi säga, störst ut att nu kunde det inte boja vi som fjäsne vi spelar in och så nu skulle det vara så att var så koppar där alla bitna vi och Himin Koj fjör åttali vinnerstäppa kapinsna och lägga väl i kapinsen och kapinsen gick ju väl här till chatten när det var vi på in chatten men som du nämnde ganska an att det är trösta Kojlagarna här jag tror att Wurchinger där ska man säga närmast kapgarnet här har inte ska man säga glidsvingen än i över så det kräver väl att Koj allar helst ska dröjna efter timon Trimostin och att annars där emot till Stiatalve och emot till ska man säga aktuella formen av Barlin så ska det väl lite till Koj men det är att det vanten eller att det som är det är ju att det är Krutje, Haunen, Klaxvik, mest vinnande mot massmännande felan i landet nu kvar över om FM heter och så vidare. Ja. Jag tror är det ganska andra ting som komma in i myndna och kanske inte aktuell, ska man säga, dagsformen eller stövarna stiget han så det är slukar eller slugedister som heter. Så det kan allt hända men ett annat steg man kan ju väl lite synter ifrån emot till vanorna om att kunna föra steg vid stider. Men som sagt, det är en av de speciella distorna så att och så ju annars så jag nog enkelt Jalkrum efter i Modrock och spelas syndist nummer 400 i första landskapet. Ja. Det är inte helt annorlunda. Nej, han är en av veteranerna ett runt nu. Hvis du helst ska nämna uppställningarna. Ja, alltså hvis vi tar hemma lite heter från de mal och från högre så jag kan Roe, Jan Trost och Barstal och Ari av vänstra backe så vi har Tröntor och Roker väl på framför här. Och ute av högra kanten är Adrian, vänstra kanten Simon och så är Pinkel och Össur Dalbo, vet inte hur väl jag gör någon spela konsekvent ut fine eller den ena men det här vill alltså mer där mest allopsinna i eller Framinia och man vet alldeles Össur främst och Pinkel ganska och i rum någon attanför framför Roke och Trönte här. Ja. Annars är det från alltså Christian Malja cha Timon KUI och så är det Isak och så är det väl nej, det är Hörtur, ja, Olav, ja, Isak Lindskjöld, Hörtur och Jonas och i Miverne så är Olav ute och högra backe, vänstra backe spelare annars, ja. Jakobsson är in i min här. Semir resten. Semir, ja, och Jalkrum till vänstra och Bjärstal till högra och så har vi Pott och så har vi då. Så det är ganska mer än luktan 4-2 mer konsekvent jag tycker. Men jag har inte alltid bröt för brott som skulle löpa det att pryna så att ja, det hade så människor som där största så mycket stöje. Och har spelar från ja, och så en längre bolter fram efter och i Brostein och KUI som Sebastian Pinkel sätter ju den efter men det är näst korsen inte. Har stan Rannesen skjuter in KUI verkligen. Malmören och KUI kom ut och fick bollen. Har bevarit till norra Ramali här i förra halvlek och Eknar i halvlek ja här som har skulle nog ena för Och KUI bygger upp av Eknar i halvlek för sånnan till Jonas Flint Lische bara med bollen lång sending från honom helt fram i juggen och Johan Trost ju hade under bollen. Och så jump bollen ner när kan vi ska så har vi halvan han vill KUI spelar ut i vänstra bord till Jalkrum sender så helt fram till Isak som för att backlinjen. Johan Trost ju har för fasta bollen. Röner spelar fram till Össur Dalbo och tar bollen ner här ut i söjorna.
Blue crushed mellan tvær kajarar missar bolten och Paul Kletskar fer han vissar åter till Isak som för andra backlinna och så väl en 4 och har Bjørn skalla bolten ut åter bolten kommer ner Semir han skjuter mot bollen och här är vant jag för på vägen och så kommer nästa skott och till hotna spark till KI. Detta vi är missionen där blir röjla väl så det lukar vi att ha en längre sent vi sända Pinkel frian med mannen ut men att något här så där vi kan i själva vinst så ju kom det öle gå över och vi då vet inte vad skärmen och sen och en tvär vänta så långt över. Ja. Hotna spark till KI. Johannes Bjartalöy för ut att täcka. Hotna spark i högre så i KI under HP hos någon. Och här kommer det. Lockt. Och där blir korten skallan på att Kletskar renner fram till bollen och där hött i undran men där blir det om man fyra och målspark till HP. Men lovlig början bestämt. Ja, början, ja. Och KI tar varska kvar bena vägen att tar attla få mål. Ja, 100%. Har inte kommit här att spela igen. Akkurat. Och tycker vi att det här var det trust ju assar att hit Odalie samma vid att Wikinger vunne och Roland Sinkar som ligger i hölna timeballen tar av Eisen vunne så att och Eisen till att det här var gott nog folk att komma i Gondadel och kunna färra trött. Du ankar för ganska att hugga om att Karin kanske framöver öliga Warner och så börjar på så här tilltäckning omställningen där bollar och kväda som måste vara men så vinner har Bjørn bollen Adrian så blir han tacklar tom och ja så är det skatt Brukslaver 4. Ja, det som vi hört då annars nu är han i midvärn så Jonas han har ofta blivit brukt till för sig han spelar höger bak och visst nog vänster bak Eisen så vi ja men nu är det alltså inne till att han kör ja. Ja, Ahmed Mudragic kör ju vi där. Ja, och det är väl till plats som hört då blev sluga som hålla till Kletskar för att göra så allt där va. Har Bjørn här så bollen fram jag KI halva ner högre med igen. Gott sammanspel. Adrian för bollen för in i Brostheim vinner. Lite så väl en 4 och så skjuter har Bjørn bollen hade det är som kommer från. Nej, Simon Samuelsen. Han går stöva. Han kunde sagt han sätta den bollen ner om man rakte han bättre. Ja, det var inte Adrian är höger så och lägger bollen väl över om och själva det Simon ska räka och i luften så det är inte så illa lätt men alluga väl huxar man en runt spelare till bara simpelt att sätta in där och Solar Plexus av bollen eller mitt av bollen här och bara styra den in men han kommer om till den och det är en taktisk teknisk rum jag tror på detaljer men tog under rockna en runt spelare bara brukte färna bollen och så bara placera i men så är kraft ja har Beluga som melda sig in i destinationen kunde vi se bollen i Ramio Vattland till Kajarner som har vann och littan fram emot Brostheim och HP Ado för inte rejält hemma allt av bollen så ströjas där om att vinna bollen åter. Och till Kajarn som har van Ado finns han åter staden kan miska så har vi halven ut i vänstra bord till Isak Simonsen så är det Jalkrum Elter. Och Isak åter så en tvårsenting för honom fram och i mot högra Vanche har Bjørn har finns fast på bollen Simon Samuelsen har han backar in och ekna halva lägger han så för fötterna av Barstal och helt åter till Taito i Maldon. Och så sänder han bollen Ibra motstöv i halvorna och han ändrar fyra foten och Olav Niklasen KI. Vi är till Hörd Askam. Och KI gärna bygger upp på Eknar i halven. Jonas Flint Rasmussen. Ligi Barren och han lägger bollen åter till malmannen Christian Johansson. Och han sänder han så Ibra har i halvorna. Barstal tar han ner. Spelar stått till Aramor Jonsson. Simon Samuelsen hever han venstre med igen. Og etter gjør å skaka atretter til Barstal Vartom. Iverom, Jekvan, Rove Davidsen. Kommer fram av Vina. Litter han så fram etter Pinkel. Og han i hatten tøkken vid tvær KI-leggere. Bolten hever ut til innkast til Hape. Høgre med inn og halvare KI-halven. Jekvan Rove kvikker seg vid innkast noen. Og fær så bolten atter. Spell stått til Adrian. Og så ble det ui så knappt Tjadamon. Og enda nere av bolten hever ute og KI hever innkast. Han leier han fyrir føttene og Roche halvtid, og han var øyla knapper vid sin avsender her, og bolten får ut. Isak skal kaste inn KI, og til lengt atri øknar i halve minstre med igjen. Og bolten blir så tidlig nier her, 8 leia, og KI er missan ut her, så nå er det Habe som skal kaste inn. Og til høyre bakker, Jekvan Rove Davidsen, som kastar inn fram høyre med inn, så kommer bolten nier, og her er nok så trånglet, nekve spelare og en stått om
Amarskon Ötche och tog ända ofta via bollen för tomater till nytt inkast. Har vi nytt inkast samma ställe som där har haft två inkast för Lötsvenen. Adrian tar bollen ner. Kajarner är utan man får bollen av någon. Och så sänder de bollen fram till Paul Kletskar här till Johan Trost frispark. Frispark till KUI och Eknar i halve och i venstre så är. Jakob Andreasen ska ta frisparken. Sänder han i rum här bättre platser till Jonas. Men han har en motläggare när han är skär och lätt till bollen för i första syfte att till målmannen och så hörter om att komma ner av Sebastian Pinkel som härjar Roan. Kajarner får ju ordentligt nära pitch upp här har Björn första bollen spaltar in och i Brostein och KUI. Jonas Flint för akkurat bollen och tog att Brostein och Arne Simon kommer rätt runt Simon ströjes där renner lägger sig ner tacklar bollen över ut i han och själva kostar ut så Kajar i inkast. Spalder är 7,5 minuter här i Gondadelle 0-0 mellan HP och KUI. Nekver avskårar i Gondadelle till hentan till Sten. Frispark till KUI och Eknar i halve ute i högre suje. Och nu rönner KUI att flytta fölkje långt fram av vattlen. Så alla färra fram av mina och långt fram och så tycker Malmören Mansparchen sänder bollen helt fram att HP Brosteinon. Där får lagt bollen till Jonas Bjartol och högra vanchen för att backlinjen av bollen vid jaktstraver bollen för Utau KUI är inkastet. Och här kommer inkastet. Stått efter till Johannes. Så in efter och HP Brostein Trønder Jensen för högt under bollen så stack upp bollen ut och i Borg här kvar för han vissar här till nummer 16 så de till Hörtur Askam. Och så för har Björn stäva bollen och Aimer ligger efter men spel helt fram och Roger blev litchande har Björn sända bollen till Trønder Jensen och går sändning fram till Simon Samuelsson in i Brostein bollen och så Reiner han spelar i rum med vad han gör men här var tjukt fyra av Kyle Lagaron och så kommer inte mer rapport till ord men Roger blev litchande av vattnon och hur finns det ekvilibriet ser ut till. Ja. Och till Rocker som bändrar att han vill kanske inte för att hålla fram och spela. Ja, men domaren Peter leder så fyra månader galta för det här hoppar och kommer en öle gå stöv här att så man vill spela någorlunda läser ut i minst med färs och inte lagt bollen runt Pinkel så här upp att läsa ja men alltså vi så inte har Björn här var lucka de första två halva minuter kvar var öle grammer men det är ju annars ut och har Björn här var ganska större mån vid ja halva minuter kvar mest då yttre tisha stor mån det som inte skiften som är det så att det inte säga akkurat man vet av fel men det står hela så jag att har en prova lägga trust det rymda framåt ja av att till Toyurkos och det är resten som kan skifta där konst här har man stöd till centrifera det snart rätt. Ja, jag vet inte hur så var det vid Rochen. Han tar så ett ut så honom. Nu är han så foten efter. Men jag vet inte han konkur men jag hade han klarar efter. Jag vet här var det närmast och han får sentant för mig här var sånt här var 4 månader. Ja. Dömte och tar för så rätt. Och han kan vara när vi får en gång chans här. Ja, han tar stående kommer öle gå så blir läster sin till vänster och han har Pinkel in framme från mål och Reiner spelar bollen första rum men KR kommer så i mitten och för där så liksom stäcka. Det var en vant stöva faktiskt. Ja. 20 minuter för nu för halvlek 0-0 och i Gondadelle mellan HP och KUI. Och HP har inkast framåt vänster mejen. Och så rocknar vi Roger ska in efter. Inkastet blir ganska tidigt först. Och ja, till Halte Pinkelsen täckta. In i Brostein och KUI. Kajarner ska han ut efter ur Brosteinon. Och Johan Trost lägger han helt efter till målmannen. Och har Björn får ju spelaren in efter en och i domaren Litterche. Visst komma. Jo nu hade han så han kom in. Och Kajarne bygger upp på Eknar halve Jakob Andreasen och så datt Isak men han reser sig efter ekviliga knapper och fär Tamaralda stövnen. Lägger så bollen in efter till Jakob. Jakob och ger det till Jonas. Och så är det Semir. Och han är starten när kan mitt och KUI halvene stått högre med till Jonas in efter till Hört. Och Kvedger Hörter att gör framåt till Jonas Bjartalo en go sending ut i vänstra bord till Jalgrim Elter. Och han priggar han långt fram till Isak som kom fram i och ända vi hoppnas sparket till KUI.
Ja. Det brukar kvajar nog snäcka och Isak som där ser vanligen mal iverlappar. Han kommer fram vi här att han för och för fram om vanchen och attra backlinna och så läser jag där finns det gå all upp och nu attra Tottenham. Jalgrim då nog spelar det igen. Hever det här inte dansande läget han har bollen chans här och kan boja till han hötter att när vi är färre ångstan inom med utom. Och Jan Spertal tar det här hotna sparchen. Och här kommer det högt in 4. Barstal uppe med bollen för bant och belåtan för skallan ut ur Brostein. Och är en syfte på Kajarner skottar bollen på ena för att tvärför och tror för en skott mot Malmon. Och Malmön han björs till attacken. Han nevar han bara borster och så Jan Spertal attra backlin natter och hesa för halvtid att han fläckar inte en 4 och fick heller inte hotna borsterjord. Nej, späntast över här att så nu 5 för den här och ja Titan ska inte göra runt på halvan av volten här tror jag ner allra helst synd vatten och skott över dyckande och han må bläka sig efter så här bara kommer ut. Ja. Men vi såg att det är vinst så att det är det. Ja, och det du nämnde själv och det som är vi tar du häver en och som jag högra batan en som brukar högra batan mest ut av vinst så ligger det till att han stretcher liksom in i vattnet här och så skapar han plats och så kommer vänsterbacken fotlar för och så lägger man bollen lukar som in. Och jag ska man säga rännebanan till honom och det har vi säga en trutcha för här och i början av hästen det så att det rickar och det är väl goast över karren kommer ro i. Men inte kanske den helt normal möjligt än men stövnar har väl späntar och det är tar det harfent om att ändra vi en möjlighet till en väldigt spelare i mitten men Björn har bollen av mine och spelar att till Barstal Barton sänder han så helt ut i vänstra bord Armor Jonsson helt ut så i linjerna stått till Simon Samuelsen och så gärna Barstal efter och så högre med in till Jerkman Rowan som är araka midlinjerna in efter att till Johan Trost Miverian och Johappen spelar bollen syna mitten åter och fram och så kommer Kajarn efter damen och så åter till Taito i Malmö och så här är längst spark för honom och bollen kommer så det som att rum är så backroom här med Harry Ungen och i något av bollen och han för ut av och tar det inkast till KI. Går 13 minuter farner här i förra halvlek och här är framvis Ancho Malcolm mellan HP och KI. Oliver Nicholson tar inkast till KI högre med igen. När kan vi ska så han KI halvene fram Amina och här fick Tröntur till HP hött under bollen men KI är här natter. Hörter lägger han så till Isak som Feromina vinner nu. Och så skickar han bollen fram till Jalkrum som fätter honom. Och så flatten fyra och här kommer så Barstal Vartom och höjer bollen ut av vattnet och täver i sargen det blev inkastet till hoppna att lägga det blev. Ja. Men åter här vänster med. Åter vänster och här så Jalkrum renna och man kallar åter omvärlden eller Egypten kallar man det fotbollsmål. Jag vet inte akkurat om man är bättre i år för det förstår men här så att han fer och drar in så på bollen i fyra vid sin vänsterback. Ja, inkast till Teacher Chadaman och Isak hever han helt ut i hotten och nu får han så till hotna sparche. Vi har sända bollen och kan motläggaren som röner att förra fyra. Nytt hotna sparche och i sån här norra västra hotten. Ja, det tror jag väl det här var allt. Ja, och det har inte ligger så väl det visste jag men sista veckan skorade Jonas 18 hotna sparch och akkurat ur vänster så ifrån Jonas. Jonas Bjartal tar hotna spark. Inte så högt SFR men vanta stöva men har gärna finka skalla bollen under Brostein. Men Kajarn är klar på bollen åter. Jalkrum lytter han framatter och i Brosta igen och så på Kläskaren ner och så räcker det bollen och nu och så kommer nästa skott och här ständer han Bjärre 4 och Kajarn på bollen åter sänder framåt till Brosta in. Här var på ett 8 för in i Brosta och bollen en efter men Anche Bruks och Kajarn räna så högre med in och här så har Björn Adamon och här blir inkast till HP. Aj, det var alltså ja, det får inte bollen som åter att man drar bollen kommer in 4 efter Paul hämtar han ner för fötterna av Jonas här och han skjuter hål i luften så för att knalla bollen i kassan. Det var öjliga gott stöva som Jonas var kom nu med räkar synar av bollen den fina Malmö till KS för. Ja han bara raktan här så. Han har gått inlägg i point i Riddle Pot och han stäver heter på Mal Content just men så heter han lyckas som 9-4 och framför han ligger perfekt bollen från Pot men Jonas räkar. Så Renner Happen Simon Samuelsen sänder han in 4 och här ja sänder in 4 version no go och Össur Dalbo som var inne under malen han står några meter från här som bollen kom. Manspark till KI. Spalter är 16 minuter i förra halvlek och här är framvis 0-0.
Christian Johansson och i Kai Malnon teker malspark. Och här kommer det. Iver och Habi halvarna. Här är Johan Trost Haxter. Bollen ändrar tja Usache Simonsen. Men bollen för Utau. Habi har inkast. Jag kan råd teker det stått till Råk. Och så sänder han bollen fram till Pinkel med herrereisen i Hörtur. Han är hackre. Och nickar bollen för frontnare Jonas till Jakob Andreasen. Framme till Ado. Och han räcker vid bollen och lägger han så högre med in. Och här kommer så Oliver Niklasen fram vid. Och så sänder han bollen helt fram i jök. Och här kapprennar där etterst ner bollen. Ado är annar och Trönter är hin. Och bollen för ut och kvar blir... Okej. Ja, det har vi dömt frispark också ett lopp, ja. Ja, linjevären meter att Ado ger frispark mot det. Så var det bara dömt malspark eller frispark? Ja, frispark. Frispark till Hampen i... Ja, det hände så nere i vänstra hatt, men så inte frispark över tidigt in i Brostheim. Nej, nu blir han för att. Ja. Nej, det är där borde synliga mycket där det. Jo. Det är gott. För spel i gång shot som möjligt så att det. Ja, Sejan måste bli farne. Vi måste nog se att här kvar vi har varit vid Ivelodan. Ja, står hela där har haft bättre stöver alltså. Det är sån här möjligen så Jonas där det går synar bollen som så utlevererar rättliga stor här och annars har vi öle gått över har haft ganska trutjar som alla var skapta ur vinst så och har ju faktiskt haft tvär rättliga gått över och här är bara för en swim Samuelsson som kommer första en goda stöv här att en inlägg ur högre och så vill han spalta flatt mitten med varje och back och rön så spela Pinkel där men alltså manglar han kanske snärcha Jonas eller hade borde bli avgrätt bättre men annars manglar hopp ganska helt någon helt stora målmöjligheterna. Och kan han röna en för här vinster så är lika väl för det och en för han går bollen nu här får han i nätet. Här får han i nätet Pott klätskar det väl Aquai 8 nu 8 minuter i farner men här var ytterligare att bor ju i varje och Happy här kom en Noxo vandales sändning in 4 Happy gärna body här. Men tar låter bara bollen färra fram vi och så står Pott klätskar här och bandjan i nätet. Ja, och det är att det själva det vinster så i Isak vandar med här och kommer han så att det är rejecten och Happy han så ut att knocka folk så där på plats men Pott ränner lika som fram och fär sätt lika som foten av bollen så han fär placera han och här det pura och möjligt att tajta ger näck i men varje spel kan man säga var inte nökt för Happen men himmen efter Karn har hört till det vinster så och nu gata ska man köra örsligt och Atlantas det är väl ice nu tror vi det vill ha att säga här till. Ja, bollen är väl inne kvar och Happy Holm igen och Kai halvarna och till vi har Ilona kvar vi arbetar sig fram efter och vi tar vinster så och tar haft näckflar i hotnarsparken Happen så vi kan kanske säga att detta mål i i luften igen löte. Ja. Och så är spelet upp att teacher så spänningen om Kajan är nökter vi hesa laxna ett land tar helga och för på flera mål och det luktar till att det gör och tar det åter ju alla på nu att då vi är till Semir högre med igen till Ola Niklasen hade det så ju körde och så in 4 Barstal hade under bollen kommer ner utanför Brostheim. Oj och så ända bollen så läs till Vildarliga in i Happy Brostheim åter men här står så en Happy fick fatt från någon men tar bara sent han lägg frassar fram så långt fram som där sloppet och här var det Kajan bättre mannager och här var så åter bollen nu. Jonas Flint överan stått till Jakob Andreasen så då Isak Simonsen. Ja, han går höjder här och i västra skolan mellan Tarmonko klackskingarna som är det kommer till distan. Jonas till Hört. Jakob och Isak. Pott. Det ska han vara med potten ända till Trönte och Happe i från vänstra med till Ara. Så sätter han Fera fram efter vänstra med igen. Och reker. Kommer helt fram av backlinna och så vidare. Nej, bollen ändrar in i Brostheim så KOI och så får han stöcker han ut i går i åter. Här ströjar så har Björn att men tar missan och KOI gärna för strokande stäv i bollen. Vi fotlar för framåt av bollen. Och så missar tar han i uppspel någon har Björn vinner åter av mine. Trönter reker vi bollen här och häver han chansar och så räknar han sig vid en skott i mål men det blev några meter om 4. Ja, Willa läckte ut vi snackar på 540 meter. Ja, var det är möjliga. Ja. Men okej, han är ganska möjliga shot här. Jo, vi man ska räna dem men att det kör fel slut. Det verkar som man tog sig out om man skulle knalla till det man skulle kava bollen och det blev en sån medelting och. Ja.
Ja, men att äta man är gåst över här är inte någon men avstånden är ju kolossal alltså. Kunde Richard kanske en 2 meter längre fram så smäcka till det han var också. Ja, eller 6 kanske ändå. Ja, kanske det. Ja, och så är bollen i Leison loftet här inne i HP halvan gånger hade och så fär jag han trost för honom och så är det Kajarner och så är det Hapjarner så vill bollen lagt ut i vänstra bord Armor Jansson och HP Hevran och Stakara här ute han är några meter in och så fär han vi bollen fram vi på det första och nästa Kajarner Hapjarner arbetar så fram till vänstra med igen och Simon Samuelsen för att backlinjen av bollen och sänder han in 4 och här är det Kajarner 4 och får sent bollen från Malnon och ut av Ötlnon. Ja, vi har inkast ut i vänster så igen. Några meter från hotna flagenon och Simon släpper bollen och gånger från honom. Han vill ha någon annan att kasta in. Ja, det är Pinkel och han kastar långt. Det första var inte så långt. Det är ganska bollen och watersort men annars kastar han in i 5 meter. Under vanlig omstå. Och här kommer så inkastet. Och bollen kommer till 9 och så var han lite helt inne för mål här och här var han Kajar faktiskt ska strykene och fick fätra bollen och han är färdig ut i hinnabornen. I hade ju happy över inkast ett långt att blev till helt uppe vid hotna flatching. Det långt vet. Ja, inkast och Pinkel hammaren att lämna. Men så han var inte så länge så vann och ta vidare vi minns det lapp och så forskjellige i Premier League där det hankla boll eller bollsträcker till hankla torska bollen. Ja. Det har det inte Sebastian Pinkel, vi inkastar högre med innan. Längt in för de alla. Kajarner ska la bollen ut och bröstenen. Och så har Bjarne innatter. Hött in i måltegn och Christian kommer ut och färra. 23 minuter färner i fyrre halvleger håll igen. KU är att ta 1-0 mot HP. Målet kom ju 18 minuter att ta på Tletskar som skorar in. Så är utspark från KU i Malnon. Och det kommer nog så längt fram efter Paul Detter här men för inte till frispark som han att läsa. Domaren Peter Reinhardt helt kanske att han datt och latt. Och så är inkastlabbe. Adrian har bollen räcker bin och lagt under trusch han fär inte. Och missar resten bollen ut samma. Här var och nekvar åt om man och han slapp sig inte över bollen och med en tøyvær så för Jalkrona stäv in och fotla för fram till vänster med räcker. Och så ränner vi stotan vid högra fot in 4. Räkar en Hapjara, hen stöcker bollen ut till inkast. Inkast till KU framalia vänster med igen och Isak Simonsen för att kasta. Och inkast till Tije. Och Isak för bollen åter. Han är klar att sända den 4 vid vänstra benet och han färdig stein i hotnanspark. Kajarna har haft helt när hotnanspark. Säger här i vänster så. Ja, men nämnde några för att det är näck i vänster så jag kan och det är så jag vill ställa en logisk förklaring till alla ut i högra backe är inte ska man säga rastbandet att ta kassa ränningar och så vi minns att det Sörmonspal där nu vi ska skattelanche så var han en av dem så alla som kom från vi ett tid och det ger ögonen eka men nu så kan vi valt att bruka hesa syna nog så konsekvent vill se. Jonas Bjärtalöv hotna och bollen kommer ut ur bröstenen. Simon har tjäntran. Och han ändrar här ut i vänster så och Isak och han langar han fram mot brösten och HP. Här är Öster Dalbo. Och så ändrar bollen till Simon Samuelsen. Och Björn har bollen nu av Miene. Och Simon Hevran, han över Ara vänster med in och letar honom bollen här och här går han och Kajar utan om så har Björn släpper shortlinan. Ja, så blev frispark Happy här vänster med in. Naga miskais och ha i halvan i under på 6-3 vid Husnom blev frispark till HP. Och har man Roker som ska ta frispark. Och det har blivit sent fram i bröststein. Och så var bollen skall över bant fram vi och det var Öster Dalbo. Enkelt mål lägger ju ha men tar var det nog kunde köra. Det får inte alltså frispark ligger öliga väl och folk kommer in i området som frispark kommer men alltså det är harfunt att affär hade ju han och sannolikt för en normal till hopp ja så man nämnde inte förstörst han så tappar mål jag ser
Kristianstad det lyckas som Fick han slash inte då? Ja, han säger där. Ja, det centimeter han fick ganska pannen då, va? Så men över den närmaste har ju varit en. Målet nu 60 minuter. Ja, men kanske han just men det ganska börja vi. Ja, det kan det samma, ja. Ja, men det var ganska här färran för underbollen och fyll på. Men så jag då i slukonstöv så tar K i allt fällt ju hemma välja och här är alla rum som så främst med är nere 16 meter ner och där har vi så lasten här och hon är så så hon kan bli gott värt. Ja. Så Røyne har Bjarner her, høyre med igjen, og så kommer der inn mot Brosteinon, her er Pinkel, men her er resten flere blær ut han om, og så sier linjeverden vid dameren at Øssur Dalbu, så jeg vet ikke om Pinkel eller Dalbu som karte. Kjemper Harry ikke noen her, da. Og Isak om kott, og det var fruspark til Kvavi. Men tycker jag hade fair för Pinkel alltså det att han arbetar alla som det tror jag ganska några manglar tekniska så in men kroppsliga väl fysik och han kan renna alla som tror och lägger ett ska vi säga trust då alla ställen här han nog ena för er det är ganska manglar mot ganska väl alla bara till det att vi har inte mer skarpa då har väl de så i 6 i fjör och här och jag tycker tar skilt så väl tror jag att det kom för lite av mål och målgivande ganska elver kan nästan från hans har foten eller hade så att så ända in i hoppet men du kan inte ta det från han arbetssamma och det är en öliga god tycker jag. Happy hever inkast Nakamiska så Kai halven i högra med under västra skolan jag kommer att ta det fram efter är det Jalkrum och Kai i första botten skalla botten för fötterna Ado och så väntar Kai i spel så för att ta fram efter vinnon Ado lägger han efter gör högra med igen och Oliver Niklasen för och mina vid botten Rekna kan metra in men så mycket han och Jan Spjartalöy för annan har Björn få bollen åter. Simon Samuelsen vänster med in men han om man missar bollen så kommer Trond Jensen på ledgen så kommer Simon att tro åter och så spelar har Björn korten så är vi bollen. Roger hej säger också andra fyra i testamente och bollen ända i China Kai lägger istället för en villägare. Och så är det tar som bygger upp nu och äknar i halva och myvärjarna åter fram sina mitten. Spelade 28 minuter. Og i fyrre halvlekje, her er 1-0 til KUI mot i Hape. Målet kom i 18 minutter på Pletskar, 74-2. Jakob Andreasen til KUI, har med hinne ved bolten. Stegger legger bolten og skaka atretter til Jonas Flint Rasmussen. Iver om til Hurt. Long sending fra honom. Her er Anchen. Bolten fyrir ut, og Hape hever Malsparsk. Det Teitor som teker det her Malsparche. Sender han ut i venstre søye. Og det er så 8 le, man har Bjørner om å slippe Jøknen, men her er han Kai Fader i midtelen, og så blir det innkast til Hape. Nærmere metrar inn i Kai halven i venstre med inn, Søymen over bolten. Og tar spela så 8 le at bolten får bare ut tom. Øyliane. Vi får styrve ankersvägna. Som man flyder boll och bär till annan så att ganska negativt ända mål och tar vi ölla tråk. Då står det avstånd till färsspalt ett lis kan man säga som Kai som är så väl chipat. Här man mer av ska man säga. Mer långt och äldringar, mer av fler äldringar och inte in i sam öch spela öch och finna andra öch där. Ja. Inte så näker av Kairn är ja. Det Lucas mer hoppar kanske är nu. Det är inte läden akkurat just det när vi inte ordentligt att det skulle så här. Ja, har Bjørner Habana Eknar i halve, Barstal Vartom, legger han etter gjør venstre med igjen til Ara. Atter til Barstal. Og så en langt forsending, han siktar etter Pinkel, men bolten kommer ikke leina fram til Kajarns få han, så missat her bolten. Har Bjørn få han atter. Trønder, venstre med igjen til Ara. Han er helt ute i syne. Så setter han fjerde og atra backlinnan, og sender han lagt inn 4. Kunde være nærvi. Men Kajarn standar rätt i värjene. Får han fätra botten, expederar han ut av vanda ökenon. Och så ränner han få ett mot all upp i lä här. Men har Björn får akkurat tippt 4. Och är det att det all stå så är det köttspel så tar man Össur Dalbo på ett tar Brostein. Han skjuter. Han ser att Happy över Jauna. Össur Dalbo langa ju till av Brostein matchen. Ett snökt skott efter gör. Han var dikst innanför det. Stuncherna. Här är 1-1 nu halvtimme är färren. Och faktiskt får inte man gå och efter att den löt det här berglinjen har varit öliga tjuskos och elvering spel någon annan linje finns Lucas som
bolten varvat han linjen i över och men Ferros bolten här för Adrian Haldi där och vad han är halvan med utanför 6 men ska mitt för knalla till harst och flat i vänstra eller höger till Christian och han är inte ner efter och bolten sitter helt åt och Christian är inte ner efter i över och komma Luides under jag ska inte bort rankon men det är inte väl något som över vet att jag kom akkurat löden det vill öle rolte så sista 5-6 minuter så Jabanli ska se så att det inte ordentligt har finns Elring spel att viska jag så. Ja. 1-1. Nu halva timme i färden. Och så är det inkast Lukaku på Fläskar. Ottalia vänstermejen. Räcker atträtter. Hever så hört att han fyrer sig. Och hörter sändes så bollen in efter till Jonas. Jonas langar så till helt fram till Jalgrim. Han är och stotter här. Han röker sig upp efter bollen. Det var Elnings försök. Ja, men hon vet det. Det var hon alltså. Ja, akkurat. Jalgrim kan inte växa. Nej. Nej, nu kan det bara himma. Alltså han kan inte gå ut för att han är större än det. Akkurat. Alltså nog Elnings. Så det här det gäller. Ja, helt. Och bollen är Atramine och Jonas stått till Jonas. Så är efter Jonas Bertalöj och Jonas Flint. Och en av de tre här Bayer, Jonas Bertalöj för mina vinnon. Lägger han till Pottl vänter. Vi är till Jalkron som är helt ute i vänster så räcker han in mot Brostenon med bollen för in snöjde där först syften. Men så kommer Roker här för fetra bollen Roker till Adrian. Adrian räcker med bollen och han räcker bort och en Kai lägger att han ska spela bollen ut i ta. Tom och Öcher näck spelare var de. Men ta ända en inkast till Habbe. Och det ska täckas det Araka millinjerna här högre med. Och jag kan råda täcka dem. Johan Trost färran, Söne Barstal Vardom. Venstre med till Aramor Jonsson och där Monte kickar vi när grundläggande Temjeng. Monte missade han men ta spaltade väl av. Man har några goda rändningar fram efter vi fått lära för. Men bollförläsning är inte så laser John alltid. Ja, det var fairness öl. Ja, det kan ska inte. Men här måste en Temjeng missade han. Det kan hända för det bästa. Gott spelt jag har nu fram efter Vattlund här. Jag var ro i fotlar för och han fer bara in i tacklingen så ständer Finkal med bollen. Han langar den. Oj. Det var ja, kanske har Björn är nära. Ja, och mål just han väl och himin att klaxingan och hade ju är mål att där hade Linde till att lyckas som lätta folk ska man säga för längt efter av att trust eller för omgång så kanske till vildarliga att man är förtatt på målchanser att kanske ha det just att misstag vi att lät initiativ från oss eller kan man koppla det vi att har kanske ha teacher initiativ i större mån där kanske gör det jag börjar vid det. Ja, och Spalder är 34 minuter i förra halvlek och här är Jaunliker 1-1 mellan HP och KUI läser ju 8 i 18 minuter vi måste köpa Fläskar och i 13 minuter Jauna i HP vi måste köpa Össere Dalbo. Adrian Johabi bollen så gärna Johan Trost så det kan roa och så lyfter han bollen fram efter Amierna och här är Hurter och någon men han kör bollen ut av någon. Så hever inkast till HP högre mejen. Han är några få meter från millinjen. Jag kan då kastar fram till visyllinjen. Össur är det här. Man färger inte störst bollen vi hade någon till nästa man. Och i stegen är bollen färdig nu till inkast till KUI. Nu tar hitch mig och Tom det är nog ska det stråla så man hukt alla nätet. Nu är fullt alla stannar så tjå. Fullt i HP hus nu fullt i faktiskt 16 hus nice, nej. Ja. Och fullt här i Västra skolan och backan här Öland och Groskar. Jag tycker att det mesta vi då säger vi är. Nekta mest ja. Och så för HP att och alla på Trönder Jensen räcker fram efter Narskas Prostein och så knallar han till att han var nära mål då. Ja. Men alltså vi hade att gångt nedan så här man nog kanske säga att man har mål i här att det är hopparen som har liksom teacher över. Ja, det var också jauna sig väl och så första lötna hävdar vi mera sökte att KUI malen än ha på malen. Så gärna hade här jaunan till mål kom i 13 minuter. Och här är så 35 minuter för nu. Nu räknar där att ta A här bästan för det KUI. Väl sagt han sen tog jag att halt det att det kanske det som KUI över tar var. Har Björn vinner bollen mina men här har haft handen av bollen och tog över frispark till KUI. Och det är teacher Semir Hatsibulic och bollen. Jonas Flint Rasmussen. Och han är Amine vid bollen. Stäcker han.
Men finner ångan framför sig att spela till. Veler tog Hurt som hin mackaren och i Miverine. Och så fär han bollen åter och så en lång sändning framåt till Ado, men han fick tämligen bollen helt framme vid Habe Brostein och bollen ändar in i målmannen Tite Jesson. Teitur som uppvuxen i KUI och Hurtur som uppvuxen i Habe. Tar lägger som har bytt om. Det blir ju sårt. Ja, det blir sån otroskap. Ja. All jag som det. Jag accepterar det. Det pura som man ser svingar och alltså. Jag vet inte. Det var inte gammalt jag så till spalt. Då gjorde man short. Nej. Det var ju också han tro fast det var med över. Ja. Jag vill inte det. Nej, trynar så ölen är brott där. Jo. Och nu så börjar vi där i folk ganska skifte. Ja, det var ramas men nu är det något som är gott det är något som kommer från världen. Man yppar också. Ja. Nå, ska vi bara se det heter väl okej det här till. 23 minuter farner för alla igen. Och Jonas framåt till Potläskar, Bojaren till Semir Hatsibulic. Att gör till Jonas som kommer fram vi här nu. Och Jonas han sniger inom och så sänder han bollen helt ut i borden och så kommer han i mitten och så ränar Kajan att vinna natter där gör det resten och så hösändningen för men här ända bollen för foten och Jackman Roa och han räcker så helt om han i hatten vid bollen Kajan att han så langar han till och Össur för efter bollen och här ständer så Hurter han fär han först bollen upp i loft 29 och har i halvene kvar fär han Center Solais det var Kajan för stävin negocier. Jalkrum fick han vinstermain. Lägger han in efter Jakob Andreasen. Vujare. Och så ända bollen till Jonas Flint Rasmussen. KUI Lichibarnon. Som annars kom till färdiga som spelar över 6:30. Blev färdiga med starttimen efter Arre. Men nu är han väl Hotler stol och han blev så Lichibarjasen till KUI. Det är han väl i några år nu. En tror jag ganska. Semir Hatsibulic och Jalkrum. Helt ut i vinstersöjen. Kajarne vi arbetar sig fram innan till distan och nu är det här samma. Jag känner väl in 4. Alltså Jalkrum till Isak som för helt att backlinna och så vi sen vänstra fot in 4. Och tar bara en affär. Har Björn Ram kommit till. Jag kommer roll lägger sig i mitten. Tacklar och han vinner inkastet. Inkast till Habe. 8:30 och en halv minuter färden här i förra halvleken. 1-1 i Gondadale mellan Habe och KUI. Kajarner har återbollen. Åter och har i halvan. Jakob Andreasen. Det gör framåt där. Potläskar. Vi är Jalkrum efter. Nu får det lyckas att Jakob. Gå sändningen för det och då är där. Men han räknar han ytla vi hörde någon. Ja. Men här det är samma minstsson och det är här ute i vänster så är det så där Jalkrum och bak fram någonstans så att Isak som kommer 8-4 Jalkrum och för lagt ett fint inlägg här och inlägg Jalkrum är faktiskt helt okej till att de är färdigt kört det sett pannan då. Men också Kai kom för Luis rätt ut. Det viskar att de skårar så lyckas det första 2 minuter att han att lov var det grejt om man men så vi så viskar det som om jag vet inte till att men att Lie för förlängt att välja läsna och förtälja sig vilket och ha en på flott folk fram och så vinner där bollen här och sista träningen och ta är inte så långt mål och han tar inte frisparkar där. Han la och fjärde richen här men Peter Daman också väl kontantspel här och att det var så här syndra toy. Så är det Adrian Johape så får han strukande vid bollen och smått spel vi tar som är framme för igen. Kajan kommer mitten får fetra bollen. Jonas stått till Johannes Bjartalöy. Och lyska bollen vi vippar han lyckas som vi får någon till nästa man. Och så tackar där lyckas som ferierna ur uppspel någon. Och tackar flera spelare vi. Jakob Andreasen startar Miskais egna halvspel och stått instrument till Isak. Och Isak till Semir Hatsibulic. Och till Ado som är kommit efter egna halve. Ja, tackar låt i uppspel någon. 4 minuter farner nu för alla 5 minuter efter till halvlek. 1-1 framvis mellan HP och KUI. Och Kajarne bygger upp egna halve. Jakob hever han här vänster med in. Centrar så fram och HP i halvorna. Johan Trost. Och så ända bollen till Össur Dalbo. Han släpper in i Brostein till KUI. Han är ensam att det här. Man hever han. Och så ända bollen till Kvarjon. Simon Samuelsen hever han. Nu är där vänster med in. Och kommer in i Brostein. Utfrån att Ratter. Trönder Jensen littran. Ja, det blev kvarst ju populärt till Fisker John. Han skulle ganska lagt han långt över om.
och han kom ner mål och tog blev några överliga. Men det gånger typ bättre båda vägar så det är något överklansspel. Ja, men det är helt okej. Alltså det var en liten löte här att det kan vara lite skilla så bara Leon vi Elvin spel och raktiskt någon annan och ska man säga latta sändningar för lunch om man kan säga det så och men nu är det akkurat som att nu är det synte mer kommer ju att precisionen är blivna synte bättre i sjön och spel någon. Men alltså jag hade aldrig att också vägna att så Pavelin att där aja kira sig att men det är att det ligger ju en sån jag vet inte man kan kalla en vakuum att man kan man alltså kvar för av detta. Ja, och nu är bollen har vi halvan. Trönder Jensen Hevran, staden kan miska så eknar halva, högre med till Jakob Rowan. Och innan till Johan Trost Lisjebaran. Och gör till Barstal Vartom. Det lukar som hoa klarna halt ju i RV Center. Det är grått i RVN men inte som Janne. Han tar blev sen till ljósare knappt lite. Så Röna har bjärna brodera sig fram till högre med. Och Adrian sänder en fina boll in i fyra men han ligger näka ner målen och utkommer så Christian Malnauren och han för upp och loftar. 4 minuter farner. Och i förra halvlek 30 minuter efter av vanliga lektöj till halvlek. 1-1 är stövan mellan Happy och Kawi. Och Kajarner färdas så fram till högre med in, men Oliver Färd lyckas som inte ordentligt bollen vissar och han ändar 8-4 inkast till Happy. Barstal till Roke. Roker Jespersen. Jekvan Rowe Davidsen. Och så är det Miverianer, Johan och Barstal. Och så är det alltså Dalbo som spalt vidare fram och han har så Jonas i nej det var hört det här så för någon och i Richmond så får bollen ut högre med en Johappe och linjevägen vattrar fram efter bollen till så inkast till Kavi. Och det är nog vänsterbacken Jokavi och Isak Simonsen som ska kasta in. Och som jag nämnde här är det rätteligen folk ländande sten. I färdig halde heter den största avskåra fjölten här i Gundadali och i Ar. Det som är har vi observerat. Men det är inte ovant. Det är ofta en folk till alla så går distansen. Kajarner. Han går sändning från Jalkrum fram till Johan Spertalöj. Men Barstal han läser väl av och läser ner och blockerar igen. Och ja, här rör en grön och bänt upp under halvlek i halvtid här. Ordentlig gånga som för... Det är brigaden Chapal på veckan sen. Nu vet man halvleken nästan så tar rejsast. Färdar ivra på oss här och det äta vad. Ja, men man så på. Ja, allt. Jo. Alla så gör. Ja, på man players som väljer det här, det är så. Nej, hade är bara sån tradition stort. Jo. Och här måste man ju skorsta på bluskap. Jag vet inte finns man vatten. Ja, det kan jag säga. Ja. Det är bara inte 18 för er till att köta komma åter. Och här är det resten i halvleken. Ja, vad ska göras? Lägga strategierna. Ja. 1 minut efter vanliga lektöj här i förra halvleken. 1-1. Och bollen i Ramine, Barstal Vartum Johappe. Och så där Adrian Justinsen. Jag kan Rowe i Ramine för Petra Bottnon. Sänder han så fram efter, jag vet inte vad han sa här. Han atlet kanske också skulle renna skjuter fram efter läsa ut här som han gick vid honom. Nu är det en sån dyster stroj om med bollen och här blev frispark och här kom att då är det han som får omkall. Så det här kvart lagt vid att träta. Det blir alltid över 1 minut man lägger att träta om det kör ordentligt stäcker. Det var en liten stäck. Nej, det var inte en stor stäck men det var då i Roker fick en sån bakalora och vi vant upp här den något. Det var 1 minut vant ja. Här är en touch sekund efter till vanliga lektojen är ute. Här kommer frispark jag kan och fram emot Brostein och så Haben. Här Johan Trost förster. Det blev 1 minut. 1 minut lagt att träta. Och så är det här Amine. Här för stora män upp att vinna loftduellerna. Bollen äntrar sig Jalkrum efter vänster men så fer han till strax här av vänstra vanchen. Reker och helt åter av backlinjen nära in för det. Han fer att ta spark. Ja. Alltså Jalkrum behöver nog vara spelare som ja, vi är mest S under det land. Och sen 400 det ja. Ja. Det är ju om är chocker man säger jubileumstistinna shit. Ja, det blir man att se. Men han är en av de mest S under. Ja, det skulle lycka. Eller nej, det är alltid det.
Ett Tottenham-spark som kan vara det sista. Jan Spjartalöv väl in 4 målmaren för akkurat nu. Och så kommer bollen in 4 åter. Och så han tar inte finns han ut ur att bra sen ut i bord åter. Jan Spjartalöv. Och väl in 4 målmaren för heller inte lofta men han får lyckas som knäckvannar under bollen. Kajan vinner en annan för. Och sen han av 3 sen i 4. Och här är det Össur utfra och så Simon och så Barstal och så ser Peter Reiner hatta vad för halvleker plus 1 minut eka av. Här är halvleker i Gondadali här. Alla söken. Och sen här landskapsregistren i FA-delten är ända över Jauner för först. 1-1 är Stövan. KI läser 8 i 18 minuter. Vi mål som på Kletskar Jordan. Och ta halva timme var färden. Sverige har vi åter. Vi mål som Össur Dalbo Shade. Ja, samman omtidgen också jaundester alltid vi kan säga. Kanske KI att han Majra sammanlagt, det vet jag. Ja, det var ja det men alltså Kajan bidja i bättre och ha öland det var goda stöver men vi ska som att K i ta där skora så gänger en löt här Kajer om man men så kommer Habern mera ska man säga vi i desten och men det som är spårningen är alltså om det är att K i frivilligt för lite liga så här långt attra vad ett lat det är att Habern sedan så näck för att det hinner något det att liksom hålla undan på att han att där ja och kanske också där är ganska förfria att välja att förhållsvis handläst hoppas alltså här till the cuppings ja så jag vet inte vad det är men akkurat det har börjat skåra så här var det onkel längst men inte där helt stora Malmö kan i behöver men en rum med Jan det där kanske ja lite syndrom men att det är ett land där Ulai vill helt ja. Ja, undras 12. Ja, hampligt men jag hade jag hade kan vara bättre tror jag att det är för några löter att spelar ganska tjuskas inte alltså finish på en annan och i äldre spel någon och är onäver alltså det är ganska tärlötnar är för nekvar men det står ju att vi får ju alltså väl så närtist när och så till är den avvis intensitet men är väl det helt att av banlin där har en touch 15% att komma jag vi ut i och det är en spurning kvärt vill Sigge kvärt vill Mitchell alltså är Mitchell nöjd vid enaste jag kan omynda mig att Sigge är här och emot till stövna som annars väl det är ju en trouble this to shot under hemmavatlar ettla himin as Mitchell är actually okej för han emot till att Witching Rune sig har vunnit det så väl det negativt stress och det är en så väl en trouble uppgåva för Koi Ice men det är så spårning vi hoppas bara att det är så att säga alla har smittat man säger vi skulle vinna det så får det som mer power att det är Berlin nökt så vid enaste är så kan det öliga gott bli va syndrom så. Ja, det är bra. Vi vanar att det blir minst lika gott och bättre och i sättna halvlek men för det först är stäcker och vi tar en stäck hesa lötna med en halvleker och jag kan hälsa säga att det är helt näck folk kommer ju Gondadell till hentan här dysten och här går fotbolls legend. Ja, vi sätter ner natter i utvarp i hesa lötna 1-1 är stövande dysten mellan HP och K och vi behöver att man lötet ta Lina kommer ut efter till sättna halvlek.
Ja, låt oss bara komma in efter. Ja, så vi datter i Gundadalen til 17. halvleik av landskapingar og Alasøkedisten og i F-deltene mellom HP og KUI. Her 1-1. KUI leier 8 og i 18 minutter på Tleskarskorreie. HP javnei til halvvertunnen ved ferien. Østerdalbro javnei. Og i hese stund bruksleie Peter Reiners 17. halvleik og i gang. Og her Egvelian ekver avskårar og i Gundadel til hentan her disten, og spenningen står nå, 17. halvleik færne gongt, om hva skal henta, hva at vennjarner atlas om hette nekkat her kunne sattast vi, etla bayer, etla kanskje annar, vil meir enn hetta, og hva så noen. Hva vantar du, Johannes? Ja, det akkurat det som jag kanske säger ta ett färd till halvlek, alltså vad vill jag där? Alltså hur snack vill jag där liksom fyra, alltså ett avvis nökt sem i banan hoppen vi ena stig så för ju eller hämta och det som skall till det och kanske huxa i sälja och att det skulle vilja där ganska helt näck för att vi kunde få en ordentlig som inte underhållande det så att det kan bli öliga köttbär så gångfotbollter och hockeyfotbollter och man bara ansar efter och till grånkar chans i rör fram efter så att det hoppas att och det tycker vi sälja kvar ut det har ganska mer bruk för just det har ligger rätt någonstans mitt med lunch ja. Det var här ett moment här där. Och här är sätten halvlek Verger har bitta sånne ramale og søker norr etter. Her nu har vi innkast og bolten kommer lengt inn i Brostein og KUI for opp i laft inn i Malteinon. Høtte og kommer nier inn i Brosteinon og så Ado spelaren som sender han ut ur Brosteinon og Åman Amina. Og her det Johan Trost Johappe til Trønd Jensen atter Johan. Og så gjerne Trønd. Jeg hadde ikke noen utskifting gjort her i halvleisnon så mot 22 spelare som spalte i Atlant for halvleik. Johan har bolten, Johappen, Lichibaren til Barstal Vartom. Venstre meien til Aramor Jonsson. Og han sender han så til, sier at det Frank, men Sebastian Pinkel. Så det Simon Samuelsen, Johappen, som er venstre meien. Og Ari kommer fram i, atra backlinna, flatt inn fire, hver ferran denne bolten. Jekman Rowe ferran. Og så färra Kajar ner. Stav i bolten. Han missar bolten och till Jalkrum Elster som för fram efter vinon. Men här ändrar så bollen till Trönde Jensen. Han snärar åt honoms och är vid bolten och lägger han för fötterna av Simon Samuelsen. Vinströmejen till Ara. Och Ara fram efter Vinströmejen i Broa sätta fjärran så stäcker han av och hever Trönt att han fyrer sig. Trönt till Simon. Och han hever bolten av Mien nu Vinströmejen. Spelar stått inne till Råg. Och så där Johan högre med till Jakob Rowan. Åter till Johan. Och har Björner lätta bollen Raika åter och fram. Mesta egna i halva nu mitten sunnar spelare. Och så center Simon en boll vid neckvar skruva fram efter och han får bort ut här. Vätland. Ja, och så hör vi att säga att en utskiftning är färd fram. Olav är ut så spelar höger backer. Johappen. Nej, jag Ola Niklasen. Ja. Och Dion Split är kommer in och spela. Ja, nummer 20 det så. Ja, akkurat. Och det är ju så att det kan vara skräge men nämnda ju flyr för kanske för alla att det har ju öla lite att komma vi i höger sida och i allos passion klaxingar. Och Dion häver väl sutt på större potential ju allos passion helt nu i varje passion. Så att plus länge inkast är gå inlägg och tvåt. Så det kan vara bara en taktisk skiftning. Ja, och så lägger han bollen ut till Dion här högre med. Så sänder han bollen högt och väl in fyra men här väl och väl. Inte nå väl. Tror jag här var Hape Malmön uppe och fick han. Och han tajter klar att sända bollen i spelatter. Och det här var ett ordentligt loss. Fram och hinna halvorna. Här för onkel spelar en kort men spelar hade fram. Simon Ferran mister min ord. Då har Björn som gör det som Kajan körde vi Evil up närmast med en Ari kommer Iberhalar Simon fick bollen åter. Ut åter till Ara. Och så trippar han sin trär och sänder han där hämtar vägen och han är i hotna töken vi nettopp Dion och det var Dion som snädd efter bollen och så till Ado med Harry Trunter tråkas in ovan och fär bollen av honom. Barstal hever han som inne. Barstal till Johan Trost. Och Barstal åter. Och Johan Trost hever så bollen.
När Viene sänder han fram efter högre mejen. Össur var uppe, skulle beina vågar vi hatt någon. Lukas det inte ordentligt bollen över ute, Kaje har inkast. Spalder är 5 minuter här i sätten halvlek. Och Stövan är en som över 1-1. Och bollen i Ramine. Helt ut i höger sida. Och så där Roger Johappen för sentan fram till Pinkel. Pinkel har bollen chassar spelaren till Adrian i Brom. Det här bättre platser. Och Armor Jonsson. Och han lankar till och här räkar han en motläggare och så stöcker bollen om han i hottne. Och så ströjas där om han bollen här. Kajarner Foan. Dion och Jan Spjartali spelar väl samman syna mittlen. Och få Habjörnar Renat. Men Habjörnar vinner bollen åter. Öster hever han nu bant utanför Brostein och KI. Och för en ända där vi åter också en sån truncha spelar hon. Habjörnar till Pinkel ut till Ara. Och Ara spelar så stått till Symen. Tvär Habjörnar, tvär Kajarar här vänster med in. Ara. Och så på Atletskar i mittlen och bollen stöker sig ut och inkastar till Habjörnar. Ja, och Habjörn har sitt det har haft bollen så 5 minuter vi då spelat har haft bollen på tunna så det är så väl en vanda mycket skra men totalt alltså och också mer om det här kväll är det kan vilja ta lite och ja nu fänger det bollen. Ja, så en skyfsending like jag kan ro lästa skarpt det går så här för så Jalkrom vid han smättar all fram med det vänster men jag kan ro att någon och han får sätta väl in och hade man en fint mål upp och på Atletskar kom glöjande här fick han inte fått någon tram men har mamman stå här och fick han helt han fick han i fönningen. Ja, men så som sagt har boll att ta in och så såg jag där en Elvering som inte var no nej gå här och kom i mitten och så gick det fotlar för fram. Men det som jag också i montel som där har väl i åren att det främsta männen jag kan ganska li alltså inte 3 inch nu va det är öliga längta skulle ta natur men nu vinner där bollen så ja så ska Arminio så färd ju alla så är det Lutsens stitcher. Men har bollen näck och KR kanske där vanda mig glas som jag vill här till. Och bollen är då har vi halvan. Han vill center åter till målmannen. Så det Barstal, han vill så all öppen att då lever han så han ska släppa sig över bollen och bollen ändrar Mine. Trönder Jensen en lång centring framåt till Simon Samuelsen. Han räcker in mot Brosteinon och han ränner och snyter den här kajaran men det är hotnarspark till Habe. Men ja. Och det vet som det är Näka skulle ta vårt till lyssnare Kajan Atlant och säga är nöjd vi lite välja och så kanske du på. Ja, det är center alltså visst hette är Lucas som attention på att vi skulle vänta och så är det här. Men själva att han att vinna det med omställningen och ett lag. Och så har spark Happen och touch med locked in 4. Oj. Och bollen ända efter till Adrian och han missade han från foten någon ut här så det blir inkast till Kai annars var det en jättemöjlighet att få en in 4 åter. Ja, vi har en negativ stöv och hottas bara. Vi har grabbat ut i vänster så ju och vinkeln går till det är perfekt inlägg. Att det är en av de unga som har tekniken i ordan men jag vet inte kanske vara att han också näck fer som bollen tar ut där kanske skulle bara lätta en färg ut till inkasten. Anyway, och så är Kajarner av bollen bant utanför egna Brostein för sent han ut i vänster så till Podd stått till Semir att till Podd så har Björn i mitten. Och till Adrian så fer han här vänster med. Gott sammanspel vid Pinkel. Fer botten åter. Och fer framåt till Binon. Snajren om motläggaren. Och lytter han så in i måltagen. Och här var när vi att Habjörn fick en gåan målmöjlighet in i Brostein. Tar här framvis bollen. Och till ut i vänster sida gång för men så karar där bollen ut här till någon. Men det är nu fan 8 minuter här sätten hålla ett och se att det är skifte färre fram och i spelmönstren någon. Det är nu mest Hape som är spelstyrande i en negociering. Ja, tar men samtidigt så Kajas med den bästa chansen, va? Grejt om man har bollen men Kajarna vinner eller en vanlig Elvering som en Skymus där att göra en omställning till KI och tar det lika vi har kommit till färdigt att man släpper vi har haft bollen just ner. Men samtidigt vart han Kai utskiftningen en indikation att tecken om att Kai kanske vill lägga mer för alla spel nu. Det var min första tanke där nu så fann det av där just att utskiftningen ner till att han hade ju öde ut att komma vi och i alla sparsen ut i höger så i högra. Så också jag att det var ganska tanke men det är som så släck kom till sin rätt än men kanske skulle där bruka den löte att få så här en 5 touch mot vad det är och så kanske bröda där löte sin men det har jag som är bollen och styra vad det är som ångsvägna kan gånga fyrs. Bollen är Mine Jakob Andreasen jag i Hebran fram efter till Jalkrum och så ända där vi har bollen vi sänder långt fram i bord och här kommer Isak vi fotlar för men
Han kör en man och kottlar och så kör om reppe att och så men tack för det är ju ögon att han kör frispark här och det är helt allvarligt också att det var också klart frispark till Happy här och det gav Kai en stor Malmölägga och för det så men motmalte domaren så för en goda kost men jag hade en grej som vanligt. Anki var så och Kai kommer en öliga gast över till så frispark jag tror den region och så men här och lag frispark till Happy. Bolten vi lagt det ifrån till podd och tighter en har superbjärking alltså har bolten Kai möjligen va? Ja, det är stor ja. Att domaren skulle bara rättvist göra en sån outcher via Jova Guldkors men det var berättat att jag inte säga till att han kan ska reagera sen så det måste jag helt ärligt. Hotna sparkel Kai efter tvärda bästa målläggarna har var slapp ju sitta nästa bollen en väldigt chanser i häststön här till. Det var stor det när för var isne rymliga tvärt okej alltså kunde väl skora oss på men hästen ska kanske och i kassa men jag fyller det här Malmö som håller en superbjärg ur frasar här och ja och att annars det heter kanske vara lite som bra att just om Karl-Lars 8 nu det har bör som har varit grejt om men jag fyller det kan nice vara och det taktiska spel någon att låt Habern komma. Ja, bollen kom fram och så blir plats och så färrar vi. Och vi sitter så har Habern om att släppa jackna ner. Och så färrar där efter liksom andra bilchan och alla uppe pricka bollen in till Össur Dalbo. Men bollen stöcker ut här till Manspark också att det var att ha på ena bollen senast. Men det är mer intensivt nu halt ju. Ja. Men nu är det också grejt Habern bollen och hinner ska vi säga Malmö där. Men det som är också ofta att du leder, hvis du gör det vi vill, du leder, måste man säga, bollen fratar, du leder stor område fratar och hinner lite och ska man säga, vrida bollen framför 6 eller 8 för 6 meter så kan det vara öliga kött att Malmö spelar på tur. Ja, det är kanske en sinne markatlig mat att räna vinna distan på. Ja, men det är det mat. Det är mat. Det är det. Ja. Det är lätt att målparten bollen. Locka där fram. Edlom minutter før når sett nå legge. Jan legger 1-1. Så det Kai som renner på det alle bildet. Har Bjørn vinner bollen. Jakon Rowe stått til Adrian. Og gjør til Rowe kalt igjen. Og så stakker bollen atter av bøtlen. Og han vil lagt det atter til Taito i Malnon. Og han fer et skott fram av myene. Og så vil det fra 1,5 til det neste, til det 3, til det 4. Og så det Habjørn som takker bollen nyer. Trønter legger han mistre med til Ara. Ara er Ramine og bollen til Søymen. Och Simon Snyder räcker inom Dion och så lägger han bollen till Rauk Jespersen och han skjuter så vid vänstra foten med herren Kajar som lägger sig 4. Bollen stöcker ut efter vänster med till Simon. Simon lägger en gång boll fram till Rauk in i bröststenen. Den Lucas John har för backlinjen. Så väl in 4 och så är han inte stor med över här och skallan i netten. Kajar är väl man när får bollen ut efter bröststenen sända dem av mina. Och här är Addo han lägger neck 4 men här är Trond Jensen och han tidigt har Termalta stövne. Och ger inte frispark efter domarens stitche. Så det att Simon vänster med. Och Simon lägger så bollen in till Trond Jensen. Och han är Amino bollen och Barstal för så ena bollen för Omina vid bollen lägger han efter gör högre med till Jagvan Rova Davidsen. Och så är han nog att sätta fyra fram efter där och så snärar han in efter. Spelar stått till Adrian. Adrian sänder så bollen in i Brostein och här för att flyga fram och få hötte under bollen och så alltid har vi en spelare en kall. Där är inte dömt. Och så Anje Ferreira skott och han att ut hans under första bollen. Och så är det Johan Spjärtalöj. Och så prickar han bollen till nästa man. Tarboy spelar väl samman. Kajarne färja kött mot alla till så läst att vinna distan. Och så för det Dion och fått Kattler. Nu blev det helt inte frispark här. Frisparken är avskaffad här just nu. Det står det till. Kanske ligger gott. Och så den har Björner att få kött mot alla vilja och till Lucas Dyson väl så för vi fått lära för fram med vänster med igen. Han kommer in i Brostein och vad händer så in 4 och här är Adrian han sätter in det. Happy 8-2-1. Ett super mot all upp Johape och det händer vi att Armor Jansson kommer jukt någon här vänster med igen och han fick lagt honom över om och Adrian sitter halv för kulla skott men han la väl i net någon och så är Happy 8 2-1 mot KHI. Ja, och en super kontramål. Det börjar vänster suje och Ari verer eller för öliga gott plats att renna och han nekvar fer och brukar ferna och så kommer han flatt inlägg och så ända bollen så ut i höger suje här Adrian ja, jag får sätta någon ner till bankran snedja mata men ja, för distan vill jag helt att detta var akkurat det skulle till. Och nu får KHI inte ordentligt och do på mot alla överhuvud. Nu må att här som man säger. Jag visiterar till alla väl så må vi räkna vi att det värderar till nu. Ja, alltså så man vet akkurat vad det är och inte, men att switcha till kunde man misstänkta för okej, det ena sig är okej, ja. Och så kan man säga att hin att kan läsa för han att vi
flytta nekfalk atter och gör det trubbel att spela jag så vinner kommer en skype sändning för Höbern och så drönar vi det där och det har hänt i time för den här i Gussus så det ena borde ju ha skåra men och som jag kanske inte nämnde så risken är isen öle stor att man leder nek initiativ fra sig att hinna göra så allt out. Och jag kan tro att detta var några powerplay runt om 16 men detta var mer att så kontramål attra. Ja, och så får Habjørn botten vissar att det är nytt alla upp och till Össur Dalbo och så med Mr. Mayen. Och han rönnar släppa in om men den här Kyle garant att Geron inte och att har dömt till inkast till KUI. Aikors här är färdig här i sätna hållet och här är 2-1 till Happe. Adrian skorar till 2-1 nu. 8 volts minuter var farner. Alltså en halv timme efter avsnittet någon. Kai har inkast, Adu för bollen ner högst med en, smyger vidare vid någon. Vi skiftar bollen häktningsliga från högra till vänstra fot. Jakob Andreasen färran så gärna. Och han fär lyska bollen vidare till Isak. Och Isak spelar så åter till Hurt. Vidare till Jonas. Jonas räcker så över bollen fram mot minen. Center han så högt vänster med igen. Siktar efter Jalkryme. Och här ända då vi har Björn köra bollen ut till inkast. Kai över till inkastet. Jakob Andreasen över bollen spelar in efter Jan Spjartalöj. Startar den kan miska så Happy Holmen ut åter till Jakob. Semir Hatsibulic för han så gärna. Det gör högst med en till Dion Split. Och Dion sätter så färra fram efter här. Så men att någon han förlångar han för fram vi. Han sätter han får in bollen fyra och Habjørn ska han så ut ur bra ställning bollen ända till Isak. Han knallar till och omvisat har på bein för bollen ut till Hattnas spark till KUI. Ja, Kai han kom långt fram. Ja, Louis, att jag vet att skulle till en mål och ta bröt Royal ofta fotbollssyster och heldigvis kan man säga. Ja. Men stod det var över till Arena och som då får ett nästa KUI att kanske straffa. Ja, den ena här så bara där hade han skulle gå så för in och här man där har så tacka tight för en superbjärging och jag sa då. Ja. Hattnas spark till KUI. Dion Split för ut att attacka Hattnas spark under på 6:30 någon. Och här kommer här högt och när malen on och Tighter har man stretchar sig förjare lite och så fär han akkurat knäckvannar under bollen och han får ut i hinnaborn i halta var nytt Hattnas spark. Ja, och så att det Dion Split och gå inlägg här och vi så i Öster för hållet. Det första värnet kanske inte får ta på mål men annars är till en av hans så ska man säga gå i inlägg och gå inlägg. Och nu är det Jan Spjartalöj som tar Hattna hinner med igen. Vi som det mistra fått det Eisne väl in 4 och bollen ska alla vara i sygenätet. När vi vantar Michel Hattnas spark jag KUI. Ja, det blev kan man säga wake up call för KUI att Habjørn skora här och nu har de lagt eller lägger där mer 4 år kommer det faktiskt fina stöver sig. Ja, spalter är 6 minuter här i sätna hållet. HP 8-2-1 mot KUI. Och Tighter klarar vi målsparken till HP. Och här kommer det högt fram och hina halvorna. Och Kai är nu första av bollen. Bollen kommer så ner här och har i halvorna. Arre färran iver om vissar men färger tämmer alltid bollen någon. Och Dion lägger han så åter till Christian. Och Christian spelar han först till Hurt färran så åter och så går det till Jonas. Jonas räcker så jag synder vi bollen så ändrar han mine. Har Björn få bollen från dem åter men sändningarna färra kanske synder inte nå vandaliga från man till man och kan gärna få så fälla bollen och få ett mål upp och att då är det högt som en för att verkligen nå bollen för han sätter han i 4 han får Hattnas spark. Men det är en distor som ligger till omställningar till Happe visst det är och vi såg ju här det är bara ganska små spel i svär någon efter som för den här men det kan färra och vi är nu helt tydligt att det kvar ut här så vet man nötter att lägga sig inte mer 4 och här är rätt nytt Hattnas spark 3 och det här vad det tar gå. Det är ju högre med och vänster med heter kanske Sindre Atalia. Och här är en som touch upp med att vara uppe i loft och upp om målen. Ja, Skojern har väl haft en nudge Hattnas spark distan här. Ja, och det här var ja så nögle här sätt någon har ankrat dem li nögle vän. Jag inte. Men det verkar som det är avtal där spelar bollen. Det första kom in och tack skulle in närmast på den motor och så viska in ett lev skulle för att där och boll ska hettas i 4 men kanske inte rakt nog väl alltså sent inte vara no naive. Nej, och här är så målspark till Happe. Bollen kommer över K i halvorna. Pinkel hade under bollen men Kajan är i högre. Så Rainer Roker men här är det så Jan Spjartalöj som tar ju sjätte bollen. Bollen ändrar till
Dion, så atter til Malmannen, Hene og Manamien atter, og Trønder Jensen om å få fætra bolten, stått til Barstad legger han atter til Tide, som er kommet ut ur Malmannen, ut ur Brosteinon. Og så er lengt spark fra honom, Søymen Vinstremein her, her er Jonas Fyrjanon, bolten fyrir ut, Habi hever innkast av halvare K i halvene Vinstremein under Vestara Skøyle. Vinstrebacker, Aremor Jonsson kommer fram med att kasta. Och han hever hoa tveila bolten fram i hotne. Här ständer Jonas Jokai, stått till Semir, vidare till Hurt. Och så får Habjarner bolten atter. Och han har lagt den också längt atter och ekna halve. Malmaren kommer atter ut ur Malnon. Och hever Johan Trost som startar med Sky så ekna i halve. Han får fätra bolten. Etter gör Amina till Adrian och han dralar och Lancho Montes passar av bolten. Slapsar akkurat av igen med en tyvärr. Och så är det Arre Vinstremein till Søymen. Och så Össur, men så ligger bollen i mitten där och fyrir tau. KUI hever inkast. 35 minuter farner i Disnon. Det vill säga 20 minuter farner här och i 17 halvleken. 17 halvleker kött halvligen. Och Habjer 8-2-1 mot KUI. Kajan har bollen, Hörter till Jonas Flint. Och Amina till Kletskär. Atter till Jonas. Och Jonas atter till Pottl. Pottl innetter till Jakob. Jakob till Dion. Dion attromse till Pottl. Gott sammanspel till Kajan. Och tar får ett inkast. Några meter långt framme. Dion Split som kommer ner ur apen till KUI. Och var vid till att göra sucht till att KUI inte blev mästare i fjör, men nu är han så blir kvarjare. Ska inte, som man säger, råta ute, men det var det sån här dyr avser nu ut i Archon som kostar dem ett. Kostar dem en KFM kaffingen i fjör. Ringar och klackskar, han fick en konjak fri. Ja. Ja. Så då har Björner, här var bollen mina, Roker, men han missar bollen ut av öttlån. Jag gott tror nu är det Habjörn som har misslyckats som Thatcher och Kajan har sett som nej, jag tycker som stadigt det hit att det är ganska vi attla jag koja att det ganska hålla fallet långt attravatla och nu är stövan så bra och så vill han inte göra något annat och ta konto där för så det bara från början att vi såg det där distan bilden ta komma där ut och lägga tryst att första minuterna här och lyckas som styra töj som är styra och i Örnal så vi Habjörn som jag var störst men jag vill lite vi luckningen har jag vill lite så malvagen jag har ju så där får på det kontra eller omställningarna som för tre för den ena skulden nog vi sätter ner och så är det helt annat så att det kommer att spela ordentligt på att så där vi 8 men nu är det så att det är ju inte så lite på väntarna. Frispark till KUI och Hallberg har i halvene Vinstremein. Och hade det Dion som attlar skjuta. Det här är Eisen Johan Spjartaløy och Jalgrim Elter. Där är Dion Mattie. Halter han. Han tar det så ut av vänstra vång till Johan Spjartaløy och så en 4. Och att det var en vanta skott här Malmaren han måste helt ner till stanchen efter bollen så det var lyckas med skott. Och så en 4 på Kletskär har bollen in i Brosteinon men det missättnas det som man röner vi hade någon. Tog ju ända ner bollen för ut av backlinjen. Manspark till Habbe. Ja. Men det som vi kanske har nämnt att det mot förhållare vet jag att vi såg en vinst som virkar otroligt väl så Jalgrim och Isacher men det för inte riktigt så väl tajt och lyckas så ska man inte attala av att någon ta förbjuda det så ett annat ställe så självt men det har för väl brukt om just nu i lappnet av försäljt att det ligger framåt av så då Happe som redan får alla belant här har bollen av Mr. Vanchen det är Simon Samuelsen och så kommer Jonas snacka här ju igen och tar det frispark till Happe. Frispark till Happe helt ut vid sjölinjerna framåt av KUI halvene under Västra Skøyle. Ja, jag vet inte exakt att det som är hänt att Berg Jalgrim och Isak som var ganska där. Ja. Alltså det blir väck. Det väcker ju Örnal. Så tycker jag så är det redan kan chatta man. Som är förra halvlek. Men så vet jag det kan komma att man så. Hade det Roker som tar det till här frisparken. När Malenon och bollen skallar mot Malenon men Eisen vi syna av Malenon. Men hade det rakt han väl här så det var förra han skallade inte. Ja, alltså inne till från Roger det är gott och så kommer Oan och Habberna vill jag säga att Tottenham-sparta att se att den kommer en kvar göra vi ut av backlinjen här men ja men alltså rymna går över inte en stor chans men alltså går över. 24 minuter kvar när det sätter halvlek. Habjer 8-1-0 mot KUI i Kondadelle.
Och här är inkast till HP Huxie. Vi hade HPs skifte folk. Så vet jag inte hur ska ut och hur ska in. Men det är akkurat de ombundna här. Ja, men bara boja. Jag vet inte. Kan det vara en av de yngre tjackar? Ja, det är alla unga män som är av jobb omframt Levi Hansen. Så han känner ju inte så lätt. Nej, det kan vara sån här tjack. Alltså han fick satt man och ihop gör. Man tjack Anfonsson. Ja, ja. Alla vart jag säga så kommer Össur la Pinkel. Alla vill se ut, va? Vad ska man göra? Ska ständra är 4 till ett Pinkel. Pinkel ut. Är det det? Men det var inte Pinkel var out. Jag helt ju så 4 till. Ja, skjuter Pinkel ut akkurat nu det. Smart. Vid boja och ja, det är Pinkel som för. Nu får han halta. Ja, nu får han halta. Ja, nej, jag ska hålla tag så foten ja i isen, ja. Ja, okej. Men så det kanske mer av nej att det skiftar nu. Det var kanske inte det som nej, det tycker vi att det var nu snackar ganska om att det var onkel ganska tekniskt mankla men jag också och det som heter det nu alltså det kräver störst hjärta det kräver han köpte Anfonsson jag tror. Ja, gott vet med det första det är lika. Han fick satt mal ja. Ja. Det är för alla bättre resten som kan arbeta. Men Pinkel skatt helt det har lagt till ja. Det blev nytt inkast till HP. Ja, första skiftningen till HP och Kai har så gjort en i hållas någon. Och inkast till HP. Bollen blir kort ut här. Ja, Öronsen nytt inkast till HP och är det inkast till täcka där högre med in framåt och Kai i halvne under HP husen. Jekvan Rowe Davidsen för att kasta in. Och han tvärde bollen till en man som ständer Araka Brostheien. Och så är där helt ner i hotten och nekver bei Blair Reier och till onker jag vet inte vad jag hade en pojke i handa vi en annan hin vi och utskiftning kallt kanske. Det är utskiftning till en pojke ja. Nu är det Kai som skiftar ut. Ado ska ut. Ado ut och kan nummer över resten 14 till är Torur Justesen. Ja, han är så fint och det stress nu. Och kvar blev det så i sjön var det någon är det inkast. Ja, inkast till happen också framåt här och så vi kommer in i Brostheim och Kai och han skallar ut till Brostheim. Trender Jensen jo happe förran. Räker om han med och han langar han helt åter till målmannen som är kommit ut ur Brostheim. Och så langar han till längt fram ut efter högra mejen och Isak har bollen ut här. Och har Björn har åter inkast högra mejen näka framåt och Kai i halvan. Och Adrian har så bollen fram i högra hotne. Och här är Kajarar utan om man och jag vet så blev det att inkast till Kai. Det verkar inte så is. Inkast och sort nu. Det är så det spelar nog tänka trångt och öch som vi går så. Ja, det säger alltså alla spelar flit i och ger öch det ger det trubbel till linjen vi bollarna kunna spela sig bort från att. Och ta över då så inkast. Det smart så kör vi hämta nu och här kommer att inkast nu får det hinvägen. Nå, det som annars är att säga till att vi tar spalt i 2,5 minuter ute vid halvan timme här i 17,5. Och här är en som över 2-1 till HB. Och bollen är och HB halvan han blir center fram efter Össerdan och så kom Fletcher upp här Rängstova men ja han tar väl Tepper. Ja, nej och verkligen till att Jonas ständer innanför ja han är ute till Harter här. Och i rakt linje var meter ut för Harter ständer och ta över en längst med Jonas ständer en halv annan meter innanför. Ja, men nu där var en löte här det blir utskiftningar och 1000 inkast och allt det där som är spelet down annars är det väl ölla går intensiteter alltså. Ja, och det som händer vi ser bollarna och next steg vi spelar. Vi läser snack om så vi dömning så där vi sen domar flöjta för först Nico Prick så det ölla kött att damper för ur chatten där och det är snur bruk för nu det är vi får bollen i spelarna och precis kända så ölla nek akkurat men få gångt och i samma spelare så att Chaban och Leon så det är så roligt som det kanske vara så löt ner. Men det är så att det är tacklingarna där är jag möjligt som inte. Ja. Och inkast till KI. Nog så framåt och har i halvan i högre med in. Dion Split tar det åter till Jonas. Jonas är när millinjen spelar in efter till Tor Justesen. Vojaren till Hurt Askam. Vinstre med igen till Isak framåter. Jag kan Rowe touches efter bollen och så ändrar han Jakorion. Ja, Kajarner Havan och Isak reser sig efter hela bollen chassar och så vidare Bruksla.
Och frispark till KUI. Frispark till KUI. Miskaj så happy halva nedla knappliga till och i vänster så. Jonas Bjartal ska ta. Och han sänder bollen högt fram i Brosstein Johape. Han gilte möjlighet tja. Får bara komma fram via skallar men hörde ja han räcker inte bollen. Ja, jag vet inte man inte vill skumpar och han är sin misstag. Han följde kanske att ta ner av efter bollen när de kommer om tror jag men domaren för flux till målmannen Johape och tar två så ser man och men här blev så ingen avvägning. Jag vet inte vad han. Nej, men det var nog inte tajt så väl i stövn. Det var en väldigt spelare alltså hörde kommer in och han kommer sin skriver där bollen kommer där och han följde väl att han finns ett skåp men om det var att de lovade det inte att det så är simpelt. Halvor tog med färren i sätten och halvlek. Ett kvarter efter av dessnon. HP 8-2-1 mot KUI. Det var 1-1 i halvlek. Adrian Justinesen har lagt HP 8 i sätten och halvlek och det hände ju i 8:20 minuter. Och så skulle vi gärna få en hektiskan och intensan ända här distan vi nekvon spenton stövon. Vi må gänga ut för att sälja KUI för att lägga ner fyra sig här. Lötenan och ett kvarter är efter att spela. Dion tycker inkast här. Araka milen högst med in under västra skulle atträtter till Jonas åter till Dion så innetter. Kajan är nu Wiström vid bollen Isak Simonsen. Reker vid bollen stäcker av snärar 140 sänder så bollen fram efter gott spel till KUI. Lyska bollen fram till Jalkrum men går sändning i 4 och här är Barstal högt under bollen kommer ner bättre över och så ränner det till Semir han reker in Brosnan bollen ränner kommer skottmål lägger han ut i bordet till Jalkrum åter och Jalkrum sänder bollen väl in 4 mål i åter och han ska över på och han delar in ner on the touch en fint all upp KUI och när vi att finka mål. Ja, jag nämner fint all och här kommer tajta löjten sen skriver ut här men Jakob här inte helt bollen ner han är uppe här och vinner bollen i luften här och fer bant upp om. Ja, men det är väl detta vi har bruk för nu här och särskilt Kajan Reisner jag kunde lägga av i strösta. Det var bant att normal ta alltid att där låt neck för men så kan som dona där lite så men det lyckas som nu tvåt. Kan det 15 plus det läs allt efter och så nu var det skett att lyckas som sporten igång. Ja, vi vill lägga. Ja. Vi är för neck och så säger rollen och tryck vi så där va. Ja. KUI hever inkast Ara Kamilin i högre med. Dion tar det atträttet till Jonas. Och Jonas sänder så bollen vidare till Hurt till Semir. Och åter till Jonas. Tar ju egnar halv i bollen än. Och Jonas kommer så fram med mina, stäcker så av. Jakob Andreasen färran. Jakob skakar atträtter efter gör till Hurt. Hurter fram till Tor Justesen som är inne i happy halvene. Han ger sig ut i vänstra bor vid bollen, lägger han för fötterna av Bjärstal i halvtiden så fram av vänstra vång och vångren till Isak han får helt att i vet om bollen blir ute, han är inte stämt ut hem. Jo, han är i helt där när han Ja, i helt över. I vet inte linjen så bättre. Ja, han är akkurat så. Men tar då och tar få spalse fram till bollen nu i Allops stöver. Ja, och det är väl där skulle få fädrat att det var så här kombinationer så lite vänster så som förde till Öllen och goda stöver de första 5 minuterna. Och nu så då så att det kommer att nu är så när Mr. Bolton akkurat och dom till Manspark men alltså det tandvägen där skulle jag helst och kanske få som så högerskyna vi under väder och så tom så här just det snärt land det är lite som kommer högre och det skulle vaxa ju möjligen ta i det och kommer in. Ja, och så en sån stöv här tjän KUI här där lyckas som Dralla och Ivast och Monte kom ju nej här framför Brosteinon. Men så ändade vi att Anker bara tog sig snägt den händer och sände den bollen av Vandalaj. 12 minuter efter av dessnon. HP 8 2-1 mot KUI i Gondadale. Och i alla suger dessnon som alltså är landskapingar distreisne. Jonas Flint Rasmussen efter gör över om till Tor Justesen. Center han så efter gör framåt i bollen. Kajan missar han här. Ja, han trost färran, lägger han att till tight i Malnon, lankar han upp i loft, iver av hina halvorna. Flyer för upp efter honom, Ange färran först för. Tor Justsen till Dion Split, att till Jonas. Och Jonas rumma att, ja, färre körtliga. Tämmer allt och stövne, men spelar sig så av botten. Har en några olika händer.
Och tar ju uppspel en Kajarner Semir för så bollen i hina halvorna. Jakob Andreasen, Dion Split centran in the Brostein här för han är kvar efter någon Malmö så har Pierre kommit ut och färran. Tvädran från sig högre med igen. Jekvan Rowe räcker vid bollen fram efter bollen kommer fram av mina nu. Lytter han så fram efter ja. Det var öle optimistiskt. Ja. Han sände faktiskt bollen ut av bollen till målspark till KV. Och nu har Bjarne bara Lucas som läter bollen från sig halvtid. Reina Verja är så här 2-1 Larslarna. Kajarner har bollen för den kvar nu. 20 minuter efter av vanligare lektoy. Jag var snart Disnon som har i lötene ständigt la vinna 2-1. Och bollen så Amien nu. Jakob Andreasen och lägger han och skaka efter gör till Jonas Flint. Framåt till Jakob. Så en fin sändning från honom fram av vänstra mång till Hjalmar Jalgrum heter Hjalmar. Jalgrum efter det finns han helt upp i hatten. Så ränner han att dansa hända in och handa in att backlinjen i halden skär bollen och lägger från sig. Han över ute. Ja, här skulle den ganska bara lägga bollen in sparka in i det här var nog av klaxingen in i. Ja. Så ser det farliga. Ja, efter en skiftning här. Alde Levi Hansen ska in och hoppa. Nummer 9 ska ut till Roker av Flöten Jespersen. Ja. Roker fick en snott också till Desnon men han kommer för åter och har så varit med till att spela. Ja, så ser jag tycker att Harberg också mest om väldigt partikeln så. Ja. Skarna har haft ett avstrush men det är inte det här garvet att man bara sitter och bojar. Det är Sverige skalan då är 4. Skalo och Epsheim spelade ett och ta var det som man kallar ishockey ska se mål för powerplay ja totalt Epsheim dominerar så styrs något där och totalt dominering alltså och det är inte vi här ja det så drar bollen men inte det här det är lite något som 8-6 meter och trillar runt och kommer i gåva stöver så vinner drar bollen att det är boll som ut från att det här men spänningen är om där är men för det som efter det men det inte så är det så bättre att ännu gossar. Nej, så bollen färren ut av bollen till inkast av Ara Camillina och det minns så en Kajarner hade tagit inkastet. Men bollen är så center om man har kvar i halvan nu och Jonas Flint beiner vi hade någon åter till Christian och i Malmö. Så 8 minuter efter av Disnon går sig det vanliga lektoy. Stövan ner 2-1 till HP mot KV. Och i fullsätten Gundadal helt hända Diston. Och Kajarner spelar väl fram efter och alla på bollen kommer till Potletskar lägger han ut till Jalgrum efter av Mr. Vanche. Jalgrum efter Snyder en man av Jesse till Sentan in 4 och bollen kommer väl i 4 och så är han av uttur att Brostein med framvis Kajarner som har vant till Jakob Andreasen till Jonas som kommer in lägger han in efter till Tor Justesen så lyfter han bollen åter väl in 4 och är med för en kall och Anche där dömt tog sig. Nej, han inlägget kommer här ur högre och Pod är liksom 18 för Johan och Johan förstår Johan eller Pod glöjer simpelthen åtta näka. Och han blev lite chant där. Är det hans ligger där? Är det Pod som det vara? Ja. Och det är som manspark till Happen. Och jag vet inte om Kai General shifting att rätt. Jo. Här är Ockurst och Jombuna. Jag vet inte om det är en klackstein eller vad det är som ska in. Nej, det är det ganska inte. Men det är så inte. Den utskiftningen är så inte kommit än. Så är det ett utspark för Habermalmannen som får högt och belavt men inte så längt fram till vattnen. Så battrar linjevägen med spel helt fram. Så ända bollen till Sumen och Samuelsen. Så för han till strax här i vänstermen. Räker vi bollen. Narskas Brostein. Snäjer så sen till högre. Lägger han så vidare till Kvann. Levi halvtid. Levi skottmål. Skjuter mot målet med back to så nu. Så är chansen här att skifta. Och det är nog Bueno. Martucci Jalgrum Elter skal ut och nummer kvar står här 23. Johannes Danielsen. Johannes Karlsö Danielsen skal in. Sex minuter efter av vanliga lektoy och i Gundadalle har vi 8-2-1 mot KV. KV bygger upp på egna halva. Jonas Flint och bollen. Litter han fram och har i halvorna. På Tletser tar han ner. Har Bjarne få alla som fått under bollarna ändrar med in i åter. Tor Justesen stått till hörd.
Hørte Ramina og Bottnon. Og fer fram vi en av måtlagaren spelar så bollen fra seg til Jonas. Jonas er Ramina vinnon. Og senter han så høyre med igjen. Og for her Dion Splitt. Vel fram og i brostein til Happe. Malmauren hever han. Teitor for nyer i knøyene. Legger seg og helder bollen. Kjør seg til å sende han spil etter. Han sender han bare til Dion Splitt. Han finner ikke bollen, kunne vi si. Dion fer så, vi fotlar fer fram etter bollen. Reker fram etter høyre med inn. Og så kommer Ari ut mot honom. Bayer detta og bollen ligger i midtelen. Og domaren Brukslar og linjevergen Vattrar. Her frispark alltid til KUI. Framalega og Happy halvene høyre med inn. En god støv til KUI. Johannes Bjartaløy kommer ut til å ta frispark. Helt ute vid søyelinjene her vestanfyre, under Västra skole. Og det blir innskruet av venstre med, men så brukslar domaren og Nutjon. Hva sier domaren? Han får ta seg vid omkring spelare som kan skal halta og fast kvar i annan. Etla kvæta nu snur seg om, det vet ikke, helst okkur støylukt. Og så skal det her frisparket takkast av Nutjon også. Johannes Bjartaløy. Et sort innskrua frispark ved vinstra fote ur høyre søye. Og nu kommer han vid Nutjon. Vel inn 4 målmann er her. Og Bottren ender leiser her og har bjørn å få han opp i loft. Og han er fern først safety ut ur Brostein. Men han vant av støva, bestemt. Hva gjerne vinner natter? Og Isak hever han. Og Isak vinstre med igjen. Og har bjørn kommer mittelen Bottren for ut. Hva hever innkast. Og han holder det blir frispark. Nøyt frispark til KUI. 4 minutter etter av dessen, vi går skjøre vanlige legtøy. KUI søker rett. Nu har vi der frispark. Vinstre med inn. Atter inn i Brostein til Happe. Happe gjerne få han tur Brostein. Bolten støkker ut i vinstre søye. Søymen færan. Og Søymen lirker så bolten fram etter til Levi. Og her Tor Justusen og Levi Hansen Bayer nere i tacklingsna. Bolten støkker ut. Innkast ved dømt til KUI. Det er så tidsen. Johannes Bjartaløy. KUI hever bolten. Staten kan miska så eknar i halven. Hørter fram til Tor. Tor Justusen for Mina. Atter en lång sending fram av vinstra bank. Og her fer KUI-lagaren etter bolten. Og han duntrar inn i gyringen. At han kan godt være høtt til Togeisen. Og han ligger her og bærer han ikke finne. Når kan skia. Han av foten atter. Hvor var det snir? Nei, det er noe mer. Det er noe mer. Hvor var det han var? Han eiter Johannes Danielsen. Manspark til Happe. Klockan sier 24 minutter. Og annars sier de 2-1 til Happe. Manspark til Happe. Bolten kommer Iver av KUI-halvene. Simon Samuelsen skal sende han for foten, eller for føttene av Hans Jakob Anfinsson som kommer av til Happe for Løtsjene. Med Sedna Est. KUI-erne vår første bolten. Så det er Barstal til Happe. Høtt under bolten til Trond Jensen av mine. Søymen, venstre med litt snæra bolten fram etter, renner få Øssert Dalbo etter bolten, men Malmaren til KUI kommer ut. Han räkar ikke bolten bedre enn hans best, og han får ut av Vøtlund, og Happy hever innkast venstre med igjen og räkar mylinjerna. Allt det där var alla i här han kom ner. Nej, det var framryn så. Det ser ut som Happy skulle ta inkastet kanske och halvare KUI i halven. Här venstre med igjen under Västra skole. Fram etter i vänstra bor, og Happy får så sent bolten in 4. Men det är inte väl manna här och bollen är nog väldigt 18-4 så det ändrar vi att det blir målspark till KUI. Myra folk ska skiftas. Att det kommer vara Hero Moore som ska inte ha nu. Och Simon Samuelsen är ute också. Simon är också S-intresserad nästan alltid. Ja, det är faktiskt väl. Förra laget helt det var Öland och Isak och Jalgrum. Och det farliga som kom för Happy för det var så det var en tvärstöver. Här Örn håller inte efter ibland väl måste vi se nej men det är inte allt som är lockas John och så väl men bestämt en fin distribution så ja. Så spelar ju upp att det teacher. Kajarner har bollen och Eknar i halvvem. Så 1 minut efter av vanligare lagt och här går Gondadellen. Happy och 8-2-1 mot KUI. Paul Justusen till Hördaskam. Så
sänder han bollen fram och mot Brostein Johape och han själv Jonas som kom fram vi nu. Men har Björn håller undan i första syften, bollen för ut här. Jonas för väl liggande som alla bara nu då sista lötna. Ta kommer väl säger 30 minuter att säga att jag kan ta i mål förra och så vill han liggande som alla bara till. Eller om det skulle ha varit en normal här så får de spela ganska långt sändning. Utan vång och så en 4 och så blir det crutch. Ja, och Jonas, när Johan Trost kommer lyckas fram här i mitten här bollen ändrar Chator Jussensen starten kan miska så happy halvan. Lägger han mistra med in till Isak. Och Isak till Johannes Bjärstaloy så sänder han bollen fram med Brostein. Och här färdar där upp efter någon och så kajar ner. Och tar raka bänk så in av mål någon. Det var vi häl någon att runt gällerskanda bollen. Ja, men det är väl Atlanta att nu så sista löt ner och tar väl bollen kanske ut av kant eller att vad det inlägg kanske återifrån och så vill det bara i bollen där Jonas siktar efter och så är det här som runt om Jonas som skulle röna att få färdar den bollen som nu detta ni från närmast som vi här. Vanliga lag tog in i färden. Trutcher minuter är lagter att rätt. AP och 8-2-1 mot KI. KI är ner till att ha sig i fötterna utanför KI VS fötterna. Röjna att edga dem till att ge det sista nu. Bollen ner KI halvan. Där bygger upp. Här kommer en lång sändning fram och Happy halvan. Barstal upp i bollen och Patläskar för han på ett Brostein och vänder sig pricka bollen in i Brostein men bollen för helt i normalt tid normal manager Happy är här. Så kommer utspel från Happy Malmannen Iver och i halvan. Och så är en kapten går bollen här. Här mål lägger näck för här. Han och Isak ströjas med bollen. Och ända ner bollen stackar ut av vattnet och det blir nog inkast till KI. Under Happy husen. Ja, det är länge sedan man har hört det så råpen. Ja, det är ju spök annars. Ja, det är gott lä och Happy nu. En affär här har ganska heldes haft lite att fäknas om. Mot det som tar sig som standardkrav för att Lucian och Happy slutar. Men nu standard där så till att vinna och KI. Och det smakar alltid väl. Men än är det Chatlar 20 skiftar än. Men vi spelar i betyna här i snart någon. Tror jag minuter var lagt att rätt. Och Happy har en så är möjliga nu och tar färdigt mot alla. Och här är mål och sänder bollen i 4 och bollen stöcker så här var när vi. Det var fria män här men Kajarne kom i mitten och fick Bjarka stövne och så färdat här ju alla upp men här är Trönder Jensen kommer i mitten och han får lagt bollen åter till Taito Malmon och så glyr han och han nöjes att köra bollen ut. Nej, jag höll drama till det sista. Det som skulle vara en vantale stöva blev en spänt stöva. Och en spännande stöva nu tog att han glaj. Och det är ju eisen det som kan hända. Kajarne har bollen. Och här var Tiche inkast här så är det backlinjen och sänder bollen i 4. Och vad ända där vi Malmö har bestämt rätt vid någon och häver han. Ja, han då så kom det in helt gale bollar åter från Trönte här och Tälska ska väck och så måste man köra glajvaran och så glöjer han och så ser man under trust och var kostar det linkas men. Ja, och vi spelar framvisa i betygen här och Kajarne räna sända bollen framåt där. Här är Barstal hötte under bollen och så är det Adrian Johape och han själv Armor Jansson. Han lossar han över KI halvarna och så ända bollen helt in i Brostein och KI och Jonas Bjärstaloy för bollen. Det var lagt ett 30 minuter att trät. Efter mina klocka är det här Farner, ett lag om Farner. Det kan inte vara något trät. Och så en lång sändning här fram och i högra hatten och här toucher Armor Jansson Johabe sig efter bollen. Adrian för och nu Liva har Björn bara på att få toina att gänga och här bruksläge Peter Reinhardt. Har Björn har äntligen finns ju akkurat effektnast om en syr åter och det är alltså inte akvarium sen så läs som Kappinger är över hela Johabe och jag GT heter han till enstaka urslit och i landskapet och i 2016 Johabe som smakade dem allra bäst. Tar här var vunnit av KI som är en av FM-kandidaten och alla söker eisne. 2-1 till Happen och i stotten till att säga att Hållagsdagen var 1-1. Patläskar lägger KI 8 i 18 minuter. Österdalpe och Jauna tar halvtimme över färden. Och så i 8 trusens 20 minuter kom enasta mål i sätten halvlek och det fick Happe och det var Adrian Justinsen och det blev så siersmålet till Happe. Ja, vad ska du säga om hända distan Jonas? Nej, jag vill säga så läs stora mängden. Jag håller själv
hesen omfärna landskapet så är det bara ett urslut som är raskar mig. Och det är detta. Ja. Här var det hoa så stiga talar man så ut och annars går sig happy hur Afrika och kvar hur Afrika. Tala är inte till kvar ett mån inte just det där men som ganska snacka om Arndesten att det är tar man kommer här alla så det jag vet inte vad det ska jag tror vi 4-5 eller vad det är jag vet inte helt nej. Så kan om som man säger det vanliga brödet snacka som är lite så ovanligt och ja, ett mån inte så jag vet inte om jag slösar det men det är så jag vill till helt i Arndesten vi går så ser det var några task för efter och det skulle kunna göras möjligt och ringa så för kanske ja like. Men är det ett av fredaste happy hour du säger vi är det land. Ja, alltså average short alltså det också om arbetsöj och annat alltså så också ofta att vi ja hookbord med förändrar men utifrån att det som normalt alltid där man ignorerar ju har börjat också att då är det några vi spelar och det vet jag där men akkurat löden är det lite inte utan tydning att du att det är så inte lite i mån till Atlanta för Arne men här man bara säga att average bärdar hemma men kanske är vad kan vi är inte tema än jag kanske rocknar vi är ganska vanta mig och hästes ner att det är större må för ut och tror på att det kommer ett annat steg vi går så efter planen av 8 och borde ankersvägna här för att klara att finns det hem också vägna men en lite strigger rockning just nu då är det Witchinger och NSO i 10 tar som där kappast vi och hinner vinna och kan tappa då så ja. Det så nu är Witchinger trusty framåt för och Ronald Schinker är nog bara 2 att han för kvar ja så att för tar kommer det men att det där Ronald Schinker Witchinger slice med har vi ser har här en gång där så kunde ju väl inte ta från timena men ja alltså har vi alltså inte att det arbetar väl allt det här men är att man ska vänta mer och distant där och vi att så är det rumpan där känner det ju hin och linje där kappast motor viska ett annat ställe att ganska komiskt vi öppnar där hade ja och ankra läkarna var ganska slow kanske inte ordentligt till alltså men som Semir helt var ekvilliga ja han var nog så kamera ja var kamera i mån i sån stor distant de har sagt att tas där hand till ja och det var ett annat ställe en stor distant hos eller next i amon med Heseline men ja allt det så vill jag TGV och så är det en väldigt stor distant och hade det inte någon Arne som allra helst ja, kanske lyckas stäba från alla kan göra det bättre än det. Men och tar det alla så good distance race stäba dyster och Annika Olsen Borgarstjord är han som ska hanta det här stäba så tjej och det så Happe som vann 2-1 så det är väl Björn som skulle ha det här stäba. Ja, vi gör inte mer klockan är 6 och tujenter är och i utvartning kvarja löte så vi färre att tacka för okkon. Klaxingar som fick väl att skafta i Kaprori och Jar och vann mästare hade ju alla så kan se vi tog man för medlarna. Det ganska Atlas här the double i den vi har vinna här kontra den mot KU så här fick han men trots allt det synder att förvast om. Vi har en kars kom någon cykre och jag också att det läger ekvilja gott och har belevni och till längst så gärna man har hörsta det här alltså här har så det är väl Eva Lesson go alla söka en chans har vi och annars var han på 6 vi är nu så